Hej Sverige! Ikväll kommer Carl-Johan De Geer hit. Bohemen och provokatören som motvilligt har gått och blivit folkkär. Nu är han aktuell med en ny utställning i Östersund. Men först ska vi till Schweizland. För varje sommar så uppstår en tysk-svensk republik i den bohuslänska skärgården. Akkompanjerad av musik från Berlins allra hetaste klubbscen. Och jag tänkte när jag hörde det här att det ska komma en hel mängd med ungdomar. Och då tänkte jag att, jaha, vad ska detta bli? Såg ju alla de folk som de fraktade ut och all den utrustning och all det maten och en fruktansvärt stor apparat alltså. Vad skulle ni säga att det är som händer där ute på öarna då? Ja, det har vi inte en aning om alltså. Så att, Det jag tror de gör på ön, de har roligt, de spelar musik. Vad kallas musiken? Det har jag inte en aning om. Det är väl så här, hiphop eller så här, ja. Kärleken, den vibben vi har här, den är så unik, det är som ett eget sällskap, ett eget, även om man kommer från alla länder och de talar bland pidgin, svojtiska kallar vi det för. Och en blandning av tyska, engelska och svenska. Och nu också Norge och danska. Så det är som ett eget samhälle och ett eget land. Åh, oh, sen kommer poeten. Ja, det är en ö liksom, det är vårt territorium. Vi är bara på så att vi grundar en nation här. Nu är det här vårt land, vi skapar våra egna regler. Look at the playground. Everybody's super self-sufficient here right now. And I think this is what this festival is about. It's just about people wanting to be kids again, you know? Look at it. I feel like a kid again, yeah. For sure, I feel like a kid again. I thought the idea of such a small festival of about 500 people is pretty cool because all the other festivals are really big and I don't know, you get lost a little bit. The music is sometimes a little bit annoying. I would like to have more silence, but I think the vibe is pretty relaxed and you can do as whatever you like, so nobody's forced to dance or to, I don't know, do something. You can just hang around like we do and read papers or whatever. Vad får 400 tyskar att åka till en ö i Bohusläns skärgård? Det är ganska unikt egentligen. Ha en Berlin-stil technofest där och ha det här. Det är bara som galen idé. Vad är det som är i Berlin över det här? Ja, du ser all dekoration, att det är inte någon... I Sverige är det väldigt design och stilrent och så, va? Ja, här ska det vara... Hur klär det dig, va? Det ska vara annorlunda och det är... Allt blandat egentligen, och ju uddare är det, så bättre är det, va? Jag har levererat lite vatten till det här gänget här ute. Men det här med att tyska kommer hit och tar del av våra allemansrätt och så här, är inte det lite provokativt ändå? Jo, det är klart att det kan vara provokativt, men samtidigt så är det ju... Alltså jag är förvånad över att de kan till exempel med allemansrätten, de kan den åtminstone lika väl som vi andra kan. Det kanske ibland till och med bättre. Do you know allemansrätten? Mm. You can do anything, but you have to, the place where you are, you have to leave it how you came to this place, you know what I mean? Yeah, that's really crazy in Sweden. It's not legal in Germany. Det är nog en kamratandan, samma som vi när vi är ute. Utan det är det här krysset, de träffas på sina rejfester och de har roligt. De har säkert vissa sånger som de också har, kanske ett budskap.
som de har kanske. Om det ligger något religiöst i det eller inte, det vet man ju inte om man säger, men de har säkert sin smak.